På alla ställen i Canvas där du har tillgång till den här knappen är det enkelt att ladda upp en bild. Jag klickar på knappen och sen väljer jag Canvas på de här flikarna. Och sen så är det viktigt att markera en mapp ifall det finns flera mappar. Jag väljer mina filer och sen klickar på ladda upp fil. Och när jag har hittat filen på min dator och laddat upp den så kan jag gå lite längre ner i den här rutan. Här går det att skriva ett namn för bilden, annars får den filnamnet. Och sen klickar jag på uppdatera. Och om jag vill skriva en bildtext så gör jag det under eller över bilden och sen klickar jag på skicka. Om jag ska lägga till en bild som finns på min mobil så tycker jag det är ännu enklare att använda appen för Canvas. Då går jag in och skriver någonstans och då ska knappen för att lägga till en bild finnas här nere. Och om jag trycker på den så får jag möjlighet att välja antingen att ta ett foto med mobilen eller att ladda upp en bild som jag har i mitt galleri på mobilen.